Välkomna till Tankesmedjan Agendas lanseringstillfälle av rapporten Ett bättre arbetsliv, bättre ekonomi. Vi ska alldeles strax få presentera innehållet i den och lite grann om tågordningen. Vi har sen också då Akavas ordförande Sture Fjäder på plats och sen SFPs ordförande Anna-Maja Henriksson som har lovat ställa upp och kommentera den här rapporten. Och vi är lite före kanske utsatt tid, men Sture har åtminstone bråttom. Anna-Maja ska också till riksdagen och har också bråttom. Så jag tror att vi kör igång bums med detsamma så att det finns möjlighet att eventuellt ställa några frågor eller om det finns orsak till diskussion efteråt. Men varsågod. Tack, och kanske jag ska börja med att med hänvisning till en nyligen visad TV-intervju av mig citera Mark Twain och säga att ryktena om min förtida bortgång är betydligt överdrivna. Ja, för att gå till saken så jag vill tacka Tankesmedjan Agenda för att ge mig den här möjligheten att färdigställa den här rapporten och presentera den och på det viset då få synlighet för en viktig sak. Och jag är övertygad om att det som dess budskap är en stor möjlighet för den finska ekonomin. Rubriken är alltså bättre arbetsliv, bättre ekonomi. Den bygger på en liksom positiv vision för utvecklande av den finska ekonomin. Och det tycker jag att det är viktigt att man har en sån istället för att då satsa på att skära ner och minska kostnader. Och ibland är det också nödvändigt, men framför allt så behöver vi en positiv möjlighet. Och om jag då tar fram här min det här PowerPoint. Så den här otroliga möjligheten, så den ligger i det att varje år uppstår en jättestor kostnad på grund av förtidspensionering, sjukpensionering, sjukfrånvaro, arbetsolyckor, bristfällig produktivitet. Och den här summan av de här förlusterna är minst 25 miljarder. Jag har hänvisat här till en rapport som har gjorts tillsammans, jag kallar det en konsensusrapport, som har gjorts tillsammans med många sakkunniga på området, eftersom många har betvivlat mina beräkningar där jag har kommit till mycket större eller något större belopp. Och nu har vi då kunnat enas om att den här förlusten årligen är då minst 25 miljarder, och det är ju ett hisande belopp om vi tänker att statsbudgeten rör sig kring 50. Så att vi har alltså en potential därifrån vi då kan, som vi kan utvinna ifrån, som är faktiskt, man kan säga, astronomisk. Och den här 25 miljarder, så den är förstås inte all den kostnaden, inte sån som man genom att förbättra arbetslivet då kan bli kvitt. Men jag har varit med och gjort undersökningar på senare tid där vi har kunnat visa att ett gott ledarskap på ett betydande sätt minskar de här kostnaderna, och så att det är inte bara det här teoretiska sådana här makrotal som vi talar om. I en nyligen utkommen beräkning så visar vi tillsammans med oss i Aura att ett bra ledarskap inom organisationen kan förbättra täckningsbidraget med trefaldigt jämfört med ett genomsnittligt dåligt. Och där räknar vi ut att för den privata sektorn för tillfälle, för att föra ledarskapet på en hygglig nivå, så det skulle betyda en ökning i täckningsbidraget årligen på 9 miljarder euro. Och eftersom
lönekostnaderna i privata sektorn är cirka 50 miljarder, så därifrån får vi den här möjligheten till 20% produktivitetsskutt, och det är ju en enorm möjlighet, och den är helt möjlig. Om vi flyttar företagen till upp på följande möjliga nivå, så då får vi till stånd den här möjligheten. Om vi tittar en stund på utmaningarna för det finländska arbetslivet, så det finns en massa rapporter som har gjorts som det av både Arbetshälsoinstitutet och Statistikcentralen, och nyligen så offentliggjordes en rapport som jag har varit med att göra, som heter kostnaderna för sjukdomskostnaderna bland den arbetsföra befolkningen i Finland. En motsvarande undersökning gjordes år 1993, och nu har man då för 1991 data, och nu har vi då gjort för 2012 och titta på att hur har de här kostnaderna utvecklats. Så, och här är en par diagram från den här rapporten. Om vi ser på de här fyra nordiska länderna, Finland, Danmark, Sverige och Norge, så ser vi att kostnaderna i alla de här länderna har stigit. Vilket på sätt och vis är överraskande, eftersom i mångt och mycket så har arbetslivet ändå gått framåt. Arbetena har blivit fysiskt lättare och det här. Men att så här ser ut, det vill säga vi har hela tiden en stor ekonomisk utmaning. Och om vi sen tittar mer i detalj, så ser vi för Finlands del, och det är ganska identiskt med de andra nordiska länderna, att i vissa avseenden har det gått bättre. Alltså här är de muskuloskeletala besvären, kostnaderna för dem har gått neråt. Den blå är alltså 2012 och röda är 1991. Ännu större sänkning gäller hjärt- och kärlsjukdomar. Så där har vi faktiskt liksom fått i stånd nästan ett mirakel. Och den här samma bilden har vi i alla nordiska länder. Så där de tidigare årtionden hade man identifierat problem med de här hjärt- och kärlsjukdomarna, och man har kunnat lyckats göra någonting åt saken. Man har fått ordentligt ner kostnaderna. Men kostnaderna har gått betydligt upp vad gäller kostnaderna för mentala sjukdomar. Och jag har i en annan forskningsrapport visat att speciellt kostnaderna för mentala sjukdomar gällande unga arbetstagare, alltså arbetstagare under 35, den har gått upp under de här åren, och något resultat visar att nu alldeles senaste år så kan det ha skett en liten förbättring, men att det är trots allt ett enormt hot. Så att det här beskriver någonting liksom av vad som håller på att hända med arbetslivet. Där finns i bakgrunden den teknologiska utvecklingen som delvis ju är hemskt positiv i många avseenden, men innehåller också möjlighet till stora sådana här, man kan säga, mentala belastningar. Och det här med speciellt de ungas mentala problem, så det är ett fenomen som är samma överallt i alla västerländer, och man vet inte riktigt vad det beror på. Men en hypotes är faktiskt det att hela livsstilen har ändrat på det viset att till exempel användningen av olika såna här elektroniska apparater, om man använder dem sent på kvällen, så höjer den stressnivån som går in i sömnen, och på det viset radikalt försämrar hela vår sömnkvalitet. Och det finns många rapporter som tyder på att det här är fallet, så att vissa saker liksom kan man eventuellt hänvisa dit. Och det här med att vi ständigt är uppkopplade, ständigt kommunicerar, så det här innebär också en
en viss sån här social belastning. Så att vi har en del utmaningar, och sen i och med att näringsstrukturen förändras från mera industribetonat till mera servicebetonat, så får vi nya problem, och därför har jag velat lyfta upp det här med sittande. Sittande, någon har sagt att i framtiden så kommer sittande att ses som en lika stor utmaning som asbest har gjort någon gång. Så att det är någonting som, men det är ganska, man kan säga på det viset positiv utmaning, det vet vi vad vi kan göra åt. Så att det här, men det tror jag att man måste börja ta itu med. Jag då vill lyfta fram förändring, sittande och sociala relationer som sådana här stora utmaningar i arbetslivet i Finland och på andra ställen. Så har jag, när jag nu i den rapporten har fått ordet, så har jag vill lyfta fram några framgångsprinciper som jag så där allmänt skulle vilja att man går inför, och jag kallar dem då transparens, samarbete och sunt ledarskap. Och det här med transparens, så det har att göra med en sån här öppenhet och en kommunikation och rapportering inom företag och andra organisationer som gör det möjligt att fatta vettiga beslut. Det har många gånger nämnts ett antal såna här framgångshistorier. Lassila Tikanoja, Berner och Atria som verkligen liksom med att satsa på välbefinnande i arbete har fått i stånd otroliga ekonomiska resultat, alltså som stöder på ett märkbart sätt företagets egentliga affärsverksamhet. Och en gemensam grej för de här organisationerna är att de har satsat på ordentliga informationssystem som inte är de här våra traditionella bokförings- och bokslutssystem, utan helt nya system som är anpassade för just att lyfta fram människan inom organisationerna. Man kan säga att det traditionella ekonomistyrningssystemet som ju är 500 år gammalt, att det helt enkelt inte lyfter fram människan på ett adekvat sätt, och därför så måste vi få stödjande system. Jag har nämnt där personal- och hälsobokslut som ett koncept som det finns ganska bra modeller för. Sen det här med samarbete. I Arbetshälsoinstitutets nu pågående strategi så har man som en av principerna lyft fram det här med arbetshälsosamarbete. Työhyvinvointiyhteistyö, och det betyder inte man har medvetet inte nämnt där företagshälsovården. Den är en viktig part, men det är inte företagshälsovården som egentligen är i fokus, utan det är hela organisationen, så att det här med att driva arbetshälsa, den ska komma från den här organisationen. Organisationen ska ställa krav på företagshälsovården. För annars går det på det viset att arbetshälsan utvecklas på företagshälsovårdens kommersiella villkor. Och det betyder inte alltid att slutresultatet är det bästa möjliga. I det här samarbetet så borde man utnyttja bättre än idag de resurser som finns. Alltså det har nämnts att hela den här företagshälsovårds- och arbetarskyddsapparaturen omfattar 100 000 människor i Finland, i finländska företag och organisationer, och den resursen är underutnyttjad, så det borde man starkare liksom ta till en tidsenligt utnyttjande. Sen vad gäller samarbete så här vill jag lyfta fram här det här små och medelstora företags sammanslutningar för att anskaffa företagshälsovårdstjänster. I en utredning som jag gjorde tillsammans med Ove Näsman och det här Marie-Louise Grundkrona här för några år sedan, som vi kallar FUSK, så där föreslår vi som resultat av den att man ska göra det möjligt
Alltså det är enligt dagens lagstiftning inte möjligt för ett antal småföretag och företag överhuvudtaget att agera som en helhet och till exempel inom den ramen för den helheten anhålla om så kallade Kela återbäringar inom företagshälsovården. Så det här vill vi att föreslår jag att man arbetar. För det är en enkel lagförändring egentligen i den frågan. Sen finns det olika tekniska möjligheter för att förbättra det här samarbetet. Arbetshälsokoordinatorer, tykykoordinatori, hälsokassor, sairaskassa som man ofta kallar det. Och det här, och sen vill jag i det här samarbetet speciellt lyfta fram den högsta ledningens roll. I alla de här framgångsexemplen så är det så att den högsta ledningen har insett att det här med arbetsbefinnande är någonting som företaget ska satsa på ordentligt. Och inte liksom delegera det någonstans till någon liten grupp inom företaget dit man sen skuffar några tiotals ton per år och säger att försök bli av med pengarna. Utan det är verkligen en sak som ska hänga ihop med organisationens strategi och på det viset då det här bidrar till organisationens verkliga resultat. Sen den här sista punkten av framgångsprinciperna är sunt ledarskap. När Katainens regering föreslog och det här fick till stånd det här nätverket för utveckling av ledarskap i Finland, johtamisen kehittämisverkosto, och en av de centrala principerna var där det att man idkar ledarskap på det viset att man samtidigt optimerar eller maximerar företagets produktivitet och personalens välbefinnande. Alltså vi har i Finland idka forskning kring ledarskap i 100 år, så vi kan ganska bra det. Men då tittar vi har alltid tittat på den här rena affärsmässiga resultatet. Och det har inte alltid lett till en sånt resultat där också personalens välbefinnande har blivit det mesta möjliga. Så det här sunda ledarskapet, det är sånt där man har liksom ett dubbelsikte. Och den har man lyft fram i det här nätverket. Och en sak som hänger ihop med det här är någonting som ett antal forskare kallar värdebaserat ledarskap. Det är ledarskap av arbetsförmågan. Det betyder det att när man planerar åtgärder för att befrämja personalens välbefinnande, så startar man i företagets värdeprocesser, alltså värdeskapande processer. Det är därifrån ordet värde kommer. Det har många gånger missförståtts det här. Och jag kan säga att när Suomen Lääkärilehti publicerade vår första artikel i Finland om det här, så ville de först inte godkänna det här arvo-ordet i det här sammanhanget, för att en läkare ser det här med värde på ett annat sätt än vi ekonomer som då tittar faktiskt på företagets värdeskapande process. Det är där man ska starta och sen titta att hur, vilka kostnader och vilka intäkter uppstår det av personalens olika egenskaper. Och sen via det då det här bestämma vilken bland annat företagshälsovårdsservice som man behöver. Som en av de viktigaste poängterna i min rapport så har jag vill lyfta fram någonting som från en ganska färsk undersökning som vi har gjort. Personalproduktivitetsindexet. Ossi Aura och jag har nyligen publicerat en bok om ledarskap och strategiskt välbefinnande i Finland. Och i den här vår undersökning där vi har ett enormt data från 6 år med flera hundra företag och hundratals tusen anställda. Så när vi gjorde sådana här regressionsanalyser med vårt stora data
så kom det fram en komponent just gällande ledarskap och personalens olika egenskaper. Och den ledde till att vi gjorde en ny undersökning med material som vi då fick från försäkringsbolaget Etera, där vi undersökte personalen med utgående från tre egenskaper: kompetens, arbetsförmåga och motivation. Vi skapade en variabel av det och kallade det personalproduktivitetsindex. Och vi tittade att hur samvarierar det med företagets täckningsbidrag. Och vi fick fram ett fantastiskt resultat. Statistiskt signifikant visade sig att företagen som hade ett lågt personalproduktivitetsindex, vi tog sen speciellt en bransch och en viss liksom samma storleksföretag inom det, och i det här fallet byggnadsbranschen, så visade sig att den tredjedel som hade ett lågt personalproduktivitetsindex, det vill säga där ledarskapet var dåligt och de här personalegenskaperna dåliga, så var täckningsbidraget 500 euro per person, och i de där man var i den här högsta tredjedelen, så där var det 1400. Det vill säga täckningsbidraget var tre gånger högre för dem där personalen mådde bra och där ledarskapet var bra. Och sen på basen av det här vårt resultat så räknar vi ut då vilken skulle vara nyttan om alla finländska företag skulle flyttas liksom från ett trappsteg till det andra. Och det här var slutresultat av den här undersökningen var då det att nyttan skulle bli 9 miljarder euro mera täckningsbidrag. Alltså 9 miljarder euro mera under strecket, så att säga. Och det här är ju liksom en otrolig möjlighet som man i Finland borde på ett eller annat sätt satsa på. Jag ser framför mig en sån här bild där vi liksom systematiskt går in för att satsa på vissa såna här centrala principer. De sammanhänger med det här förbättrade personalproduktiviteten och de med förbättrat möjlighet att göra resultat. Nå, till avslutning så listar jag ett antal sådana här åtgärdsförslag som staten borde, företagen borde och vi alla borde. Jag har gjort en slide som ser trevligare ut än det här. Den ser ut så här, att så här vad vi alla borde, och staten borde i min idealvärld starta någon slags program för sån här ökad personalproduktivitet. Jag har själv en klar bild hur det borde göras, men jag är öppen för att det finns säkert många sätt och det här. Så att till exempel under ledning av Finlands Akademi skulle man gå in för det här. Den andra grejen om staten borde, så är just det här med små och medelstora företagssammanslutningar för att anskaffa företagshälsovård. Där har jag då den här vår rapport som illustration. Sen företagen borde, och där föreslår jag då att man går systematiskt in för det här med sunt ledarskap, det vill säga satsar samtidigt på produktivitet och personalens välbefinnande. Och där finns då ett antal med detaljer där, men det här det kanske inte går in på nu, utan bara konstatera det här. De viktigaste grejerna där är då ledningens engagemang, kunnigt förmanskap och fungerande adekvata informationssystem, om man ska lyfta fram några saker där. Och sen vi alla borde ta ett större eget ansvar för vår egen hälsa, vår produktiva insats på våra arbetsplatser. I det här sammanhanget vill jag också lyfta fram digitala tjänster. Alltså jag ser att det, liksom, det ligger i tiden och det ligger i framtiden. Det är både på personlig nivå, jag har själv på mig
så mycket digitala kontrollgrejer som man ungefär kan ha. Men också på arbetsplatserna, många arbetsplatser har stödjer sin personals sunda liksom livsvanor med hjälp av olika typer av sådana här digitala tjänster och det här och jag tror att det är fiffigt att gå in för sådana här grejer. Och med den här bilden så tackar jag för mig och det här och ger ordet över åt Sture för kommentar. Ja, bästa vänner, för det första så representerar vi Akava 608,000 personer som gör på ett eller annat sätt kunskapsbaserat arbete, så att det är mera hjärnan som är under pressen än fysiskt, men naturligtvis det som Guy sa här, att vi sitter för mycket. Men det här är en bra rapport, trots att den kanske fokuserar på de mjuka värden och bara en del av ledarskapet, men att det var väl tanken också att plocka fram vissa saker, som mitt ställningstagande var inte en kritik, utan för det finns så mycket annat. Men det är en bra rapport och på det sättet att jag kan. Det var så roligt att se det här att när vi lever i en sån här dyster värld där allt är negativt och den vad jag sysslar med i 10-11 månader så har bara varit helt andra saker. Så att när man ser i rapporten att en vision att Finland behöver positiv vision om landets ekonomiska framtid och gå i spetsen för ett gott arbetsliv och samtidigt förbättra näringslivets konkurrenskraft. Så det är liksom härligt att någon och Guy Ahonen vill lyfta upp det här, för att annars är agendan väldigt negativ och gammalmodig och traditionell. Och det är just det som vi behöver. Jag ser det på basen av det att senaste 10-11 månader så har vi sysslat med det här konkurrenskraftsavtalet. Ända sen förrän regeringen bildades, när Juha Sipilä hade vunnit valet, så ville han föra en sen diskussion. Och den var nog så gammal och traditionell. Och jag var väl den enda av det här gänget då som orkar plocka in dit. Jo, vi ska inte bara prata kostnader och mera arbetstid. Vi ska prata om arbetslivet också och få en annan positiv agenda. Men det fanns inte riktigt gehör för den. Den kommer senare. Och det är klart att det säger att det är konkurrenskraftsavtalet, jag ska inte prata om det utan jag ska prata om rapporten, men vad vi säger det, att visst är det viktigt att vi fick en vändning. Vi har skapat nu en sån löneutveckling sedan 2014 som har egentligen varit ingen löneutveckling alls, som har varit kollektiv. Och då har vi tagit fast konkurrenskraft, eller länder som har haft en bättre konkurrenskraft. Vi tittar på kostnader, nu ska vi under 4 år arbetsgivarkostnaderna som flyttas över på löntagare. Vi ökar arbetstiden etc. etc. Men det är väldigt mekaniskt, väldigt liksom, ska vi säga, finansministeriets killar och damer älskar den här agendan, för de kan direkt räkna. Och om alla finländare gör 24 timmar mer eller 48 timmar eller 100 timmar så ökar produktiviteten så här mycket. Och jag, min dumbom, så ställde frågan, jag vet att det här går rakt ut nu, men ställde frågan att herr statsminister, skulle det inte vara viktigt att man ska fundera på vad man gör under den där arbetstiden också? Men det är viktigt att få naturligtvis data så att visa på att produktiviteten och effektiviteten och konkurrenskraften blir bättre. Men att på det sättet så har det varit synd att ända kanske sen krisen 2008-2009, men framförallt nu de senaste åren, så har liksom de här frågorna som Guy nu har plockat upp, eller ni har plockat upp i rapporten, de har liksom sopats bort och så har det kommit det här krassa, hårda arbetslivet tillbaka. Och därför måste man få en vändning, och därför är det bra att den här rapporten kommer. Jag hoppas att det kommer många andra rapporter, för att det är exakt samma frågor som vi i Akava under hela den här processen har plockat fram. Det behövs en ny agenda, det finns i den här rapporten också, och alla vet vi det, att Finland lever på kunskap, utbildning, framtidstro, forskning. Och sen då en positiv agenda vad gäller arbetslivet. Bara välmående
välledda människor är produktiva. För att det här som Guy här nu sa om de här bolagen som är bra och där liksom täckningsbidragen är höga eller det går bra, så jag besöker ganska mycket företagsledare och företag. Och jag ska inte nämna någon namn, för det finns de här mannekängerna som alltid är bra. Men det som man måste komma ihåg, och därför tycker jag det här är bra som Guy, att det är den ekonomiska incitamenten som är egentligen det som driver. Att inte det är det att man vill vara liksom allmänt bra, utan där man har låg sjukfrånvaro, där väldigt få blir förtidspensionerade etc. Jag menar, alla de vd jag träffar, hela personaldirektörer, så har de sagt att Sture, det här är ingen välgörenhet. Det är den här understrecket som gäller. Det är de ekonomiska incitamenten. Men det är en win-win situation. Arbetstagarna blir välledda, de mår bra och företaget går bra, så alla vinner. Och då har vi bättre lönsamhet, då har vi mera anställda, då har vi ett bättre välfärdssamhälle som vi kan finansiera också. Så alla vinner ju egentligen. Och därför så tycker jag att man borde få en vändning i den här debatten. Därför tycker jag att trots allt så Guy har liksom orkat, jag hoppas att du orkar fortfarande trots att det är motigt och blåsigt. För att den agenda som liksom är på kommande och kommer måste få en vändning i den, att vi är så jäkligt bra på att hitta problem. Problem, problem, problem. Och så ältar man kring dem, och det har att göra med arbetsliv, det har att göra med allt annat. Men ingen liksom vill diskutera det, hur ska man lösa problemen. Och jag tycker att samhällsdebatten är väldigt vidrig idag. Och man bara huggar ner på varandra. Och det gäller också när arbetslivsdebatten börjar bli allt värre. Det är allt färre som diskuterar hur man ska utveckla det. Det är allt färre som hittar motsättningar. Och det som jag är mest orolig för, att trots att det här avtalet kommer, det ska bli arbetsbred, så kommer det bli mera motsättningar på arbetsmarknaden. Och då kommer de här frågorna som Guy plockar fram här att bli mindre viktiga. Och då börjar man prata arbetstid igen, och mer arbetstid, mindre arbetstid. Inga löneutveckling innan löneutveckling. Kostnaden ska skäras. Arbetsvillkoren ska försämras. Vem i en sån diskussion producerar eller är produktiv? När man bara funderar att vad gör jag för fel, när man bara vill försämra allt vad jag... Och jag kanske är lite drastisk nu, för att nu finns det ju en annan diskussion. Men jag skulle gärna säga att det skulle bli en mer positiv agenda. Och bort med den här negativa agendan. Här fanns också ett förslag om en del av det att man måste sköta om sin konkurrenskraft som arbetstagare och sköta att man har kunskap. Och det som jag nog hört är som jag brukar säga, att är man akademiker eller man högskoleutbildning åtminstone, jag säger bara så här, men det gäller alla, så ska man nog själv lite se till också att man sköter om sig under sin livstid, så att säga. Det är ofta så i Finland att man kräver att det är organisationen eller företaget som ska utbilda mig. Men där fungerar det bara så att det är ur företagets eller organisationens synvinkel som man utbildar någon. Inte någon för att den allmänt ska klara sig på arbetsmarknaden. Så att det är nog ett livslångt lärande och kunskap som man behöver. Jag tycker de här tre frågorna, det goda arbetslivets potential, transparent och tilltro till det man gör. Samarbete, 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 jo. Och sen sunt ledarskap. Så är det. Men jag brukar säga så här att stackars chefer. Jag har själv varit ganska många år chef. Och den pressen, och framförallt de här mellancheferna. Att då när jag var riktigt ung, ska vi säga, alla var väldigt unga. Och så då sa man åt mig att, hörde Sture, om du tänker någon gång fundera på vad du ska göra i livet, så var specialist, eller så blir du högsta chef, men blir aldrig mellanchef. För då pressar chefen på dig, och så pressar de andra på dig. Och du är där i mitten och inte vet vad du ska göra. Du gör långa dagar, har dålig lön och betalar hög skatt. Så att jo, sunt ledarskap, men jag tror inte att Guy heller här menar att man sätter all press på ledarna. Utan det har att göra med teamsamarbete etc. Och det som jag tror vi måste nog våga ta upp också, att jo, gott ledarskap och bra chefer, men nu ska alla i en arbetsgemenskap också kunna delta och bete sig som folk, så att säga. Och inte sätta all press på chefen, jag tror att det har att göra med att man inte har ett auktoritativt ledarskap, utan det är mera teamsamarbete och coaching etc. Så att ett mera modernt arbetsliv, men att jag lite ibland bekymrar mig att man liksom alltid sätter chefen i fokus. Och har man ett problem, ja då är det chefens fel.
Så att lite här liksom alltid fundera på det. Sen personal- och hälsobokslutet, jo, de borde göras mer och mer och mer. Och min egen organisation som jag leder, så där har vi det och där har vi utvecklat det och där vi mäter det, etc. Och för att det är ett sätt för att i dagens läge så alla vet vi det att det är mera kapital fast i hjärnor än i maskiner och hus. Och därför så nog, när jag testar någon gång när jag sitter att något bolag har blivit köpt och jag råkar känna någon människor där. Och där jag ser bara att det är bara kunskap som finns i bolaget och så har de ett kontor naturligtvis. Så nu är det faktiskt så att de som köpte, det var de tittar på hur mår personalen, hur presterar de, för de köper de där hjärnorna. Inte köper de där kontoret och väggarna och att det är blåa väggar utan. Och därför är det så viktigt. Men det som saknades här i rapporten, och det ska inte heller vara här, men jag bara säger det nu när jag är här på en tankesmedja men som finansieras väl av ett politiskt parti, så jag tar tillfället i akt och köter lite lobby också, att i ledarskap och premiering att ha vettiga, ska vi säga, få resultat och vara produktivitet, så i ledarskap nog också en premiering. Man ska kunna premiera människor och problemet i Finland idag, alltså ekonomiskt premiera dem och inte bara säga att det går bra. Människor tycker om när man säger att det går bra. Men man ska också kunna ge ekonomisk premiering. Så, människor idag som förtjänar 3 000 eller 4 000 eller 5 000 euro per månad, en typisk medelklass, kan man säga så här, upp till 6 000 euro. Så om vi säger att Guy nu är den personen, så för att Guy ska få 100 euro, så från 3 000 till 6 000, för att han ska få 100 euro så hamnar arbetsgivaren att betala från 250 till ungefär 370 euro för att han ska få 100 euro, varje 100 euro. Och det är den här skattekilen där skatten och marginalskatten plus alla sociala kostnader är så hög. Alla de bolagschefer jag träffar i Finland, och därför har EK det som sin lobby också i dagens läge, att för att vi lever i en kunskapsintensiv värld och det leder till att människor måste premieras, men det behöver vara för dyrt att premiera. Så det här måste man göra någonting åt om Finland ska leva av kunskap i framtiden. Men den här rapporten var fräsch och bra och jag tror att det här är en fråga som Makava naturligtvis efter nu att vi har gjort det konkurrenskraftsavtalet kommer att lyfta upp i debatten och vi kommer att anlita Guy i den debatten också om vi. Tack ska ni ha för att ni bjöd in mig. Vi börjar med att säga ett jättestort tack till Guy Ahonen. Det är oerhört roligt att få se att det finns människor i det här landet som har en positiv framtidssyn och som dessutom baserar det på fakta och som ser möjligheterna. För det vi behöver i dagens Finland är just den här framtidstron. Och jag måste ju säga det att precis som Sture Fjäder var inne på här, jag förstår Sture att det var ni har sysslat med nu de här senaste månaderna, egentligen det senaste året, allt sedan den nuvarande regeringen tillträdde, att försöka få ihop ett som man nu på slutrakarna kallade till konkurrenskraftsavtal. Så där har man ju fokuserat bara på hur man ska kunna spara och hur man ska kunna förlänga arbetstider och hur man så att säga ska kunna få ut ännu mera av de som idag jobbar. Och vi vet att vi behöver effektivera vår arbetsmarknad. Vi vet att vi behöver förnya vår arbetsmarknad. Och för att vi ska lyckas med det här så måste vi ju alla inse det. Att då måste också människor kunna få trivas på jobbet. Det ska kännas bra att gå till jobbet. Och du ska kunna känna det att du också har ett stöd då när du behöver hjälp med någonting. Jag tycker att den här rapporten nu visar vilken oerhörd potential här egentligen finns. Den visar också det att man nu, om jag tänker på vad ni har gjort Sture där i era förhandlingar, så har man ju egentligen blundat för det här. Vi har försökt ett antal gånger i riksdagen också lyfta upp den här frågan och vi har bara fått i svar att jo, det är viktigt men vi tar det sen. Men om man riktigt nu tänker att vi talar om 25 miljarder euro som går varje år i kostnader för förtida pensionering, för sjukfrånvaro, för rehabilitering säkert och för olyckor etc.
Och skulle vi lyckas spara 1% av det här, så är det 250 miljoner euro. Skulle vi lyckas spara 10%, så handlar det om 2,5 miljard. Och det betyder att det är enormt mycket pengar som det är frågan om. Och då kommer man tillbaka till det att varför gör man då inte mera? Och det är den här diskussionen som vi nu behöver i samhället. Och jag tror också det att fast här nu fokuserades på företagen, att det ger företagen den här produktivitetsökningen. Du får ett bättre nettoresultat, du får en större vinst i det företag som det gäller när du har en välmotiverad personal. Så tror jag ju att nog gäller ju detsamma också i den offentliga sektorn. Att nu har vi ju inom både stat och kommun, inom våra ämbetsverk, så det är många, många som går till jobbet varje dag och som kanske tycker att jag skulle kunna kanske göra lite mera, men jag kanske inte hittar riktigt det där stödet. Man kanske inte har det där ledarskapet på den nivån som det skulle behöva finnas. Och också inom den offentliga sektorn så har man ganska mycket sjukskrivningar som beror sen på olika saker. Så jag tror att här finns alltså en win-win-situation för hela samhället. Dels för samhällsekonomin, för den offentliga sektorn, för företagen och sen framförallt för individerna. När du går och pekar lite på de här olika orsakerna till arbetsohälsa, så kan man ju säga att det har skett mycket förbättringar. Otroligt stora förbättringar när det gäller hjärt- och kärlsjukdomar. Men samtidigt så ser vi det som du pekar på, att den här mentala ohälsan har blivit allt. Den har blivit, alltså, orsaken till att man får problem på grund av mental ohälsa, att det därför uppstår kostnader, har blivit allt större. Och det här är ju också någonting som vi har sett nog komma. Men man har inte lyckats tillräckligt. Och där tror jag också det att som Sture var inne på, att det är klart det handlar om ledarskap. Men nu handlar det också om det att gemene man på arbetsplatsen, varje dag då man går till jobbet, så borde man fundera på hur man hanterar och hur man bemöter sina kollegor, sina arbetskamrater och så vidare. Vi vet också att sociala medierna idag till vissa delar kan ge ett socialt umgänge och säkert liksom ersätta också en sån här kamratskap, men det kan också verka destruktivt. Och mobbning etc. förekommer också på arbetsplatserna, också kanske till och med via sociala medier. Och det här skulle vara säkert värt att också lite forska i och fundera på att vad det här beror på, vilken är kopplingen till den här mentala ohälsan och de här stora kostnaderna som kommer från det. Men summa summarum så skulle jag säga att det här är det vad Finland nu behöver. Och vi behöver också det att vår regering nu skulle inse att det här är inte bara så att säga fråga om mjuka värden där man inte kan mäta saker. Vi vet att finansministeriet har sin budgetbok som man går efter moment för moment, och vi vet också att det är oerhört svårt att sätta en slutsumma på vad det förebyggande arbetet kan ge i inbesparingar. Men om man inte gör det så växer den där kostnaden. Den där 25 miljarder som idag går till ohälsa, förtidspensioneringar och så vidare, den kan tillåtas växa när vi borde krympa den. Och det är där man borde se de här möjligheterna. Så att jag kan så här genast på stående fot sälla mig nog till dem som stöder den här tanken som professor Ahonen nu kommer fram med och förslaget här i den här rapporten, att man skulle göra en ordentlig utredning hur man kan öka produktiviteten i arbetslivet och hur man kan på riktigt satsa ännu mer på arbetshälsa, så att var och en kan uppleva att man faktiskt försöker göra någonting åt det här. Och här så vill jag också nu i det här sammanhanget säga det att senast förra veckan på riksdagens frågetimme så hade vi en sån situation där var arbetshälsa var ett tema, och minister Mäntylä efterlyste konkreta förslag till åtgärder. Här har vi nu att erbjuda konkreta förslag till åtgärder. Så att
Det är kanske lite så att när ekonomin är kärv och regeringens fokus ligger bara på det där att minska kostnaderna, så glömmer man bort att titta på att var finns det möjligheter att så att säga öka intäkterna och minska på de kostnader som man betalar från andra moment. Och det har blivit en sån här gråzon som man inte har tittat tillräckligt på. Så att ännu en gång jättestort tack, och jag är också glad att höra att Akava kommer att hålla den här frågan nu uppe i diskussionerna, för det behöver Finland. Och jag tror också det att var och en av oss, så vi vet det att på en arbetsplats där var det känns kiva, där det är en kiva atmosfär, där trivs man. Och där finns också ofta det där, då när det händer någonting, det händer ju ofta att alltså, vi alla individer i vars och ens liv händer det olika saker. Och i olika skeden av livet behöver man olika stöd. Har man en arbetsgemenskap som är positiv, så kan den i sig också ge det här stödet. Men har man en arbetsgemenskap som inte känns så positiv, så kan de här enskilda sakerna i det enskilda livet också bli så stora att de sen leder till arbetsohälsa och till sjukfrånvaro. Så att allt hänger ihop. Och därför så behöver vi göra de här satsningarna, se de här möjligheterna. Och det här med att småföretagen skulle kunna bilda större sammanslutningar tillsammans och den vägen komma in på företagshälsan, så det tycker jag också det är ett mycket konkret förslag som inte borde vara hemskt svårt att genomföra. Sen till sist så kan man väl säga det att också när det gäller nu den stora vårdreformen som är på gång, så vet vi redan där att det är nödvändigtvis inte så att det är de här stora administrativa omorganiseringarna som på sikt ger de stora inbesparingarna. Utan det kunde faktiskt handla om det att ledarskapet redan idag på de enheter vi har inom vård och omsorg skulle bli bättre. Och vill man konkretisera det så kan man ibland säga att ibland skulle det till och med hjälpa att ta till telefonluren och ringa till den där grannen och säga att vet du om det här, att en sån här patient är på kommande, här är de här uppgifterna du behöver ha. Och redan genom det så skulle du kunna öka produktiviteten och effektiviteten. Det här är någonting som också syns i Agendas tidigare rapport som berörde hälsovården. Så att nu är diskussionen fri. Åtminstone för min del. Jag ger ordet över till Mattias och tackar både Gui och Sture också för egen del. Får jag Mattias innan jag går säga en sak så använda den här. Ja, jag ska säga en sak. Så. Ja, den är på. Ja, så kom här i rapporten och nu har vi gjort det konkurrenskraftsavtalet, men jag är rädd för det att också här framöver så kommer arbetslivsdebatten och den här debatten på arbetsmarknaden att handla om kostnadstryck och det gäller alla branscher, så att när man går in för branschvisa förhandlingar 2017 på hösten när man ska komma överens om 2018 och framtid, så kommer agendan vara arbetstid, och så kommer det vara lönenivåer och andra arbetsvillkor. Och så då liksom glöms den här andra agendan, för det leder ju till motsättningar. Och istället för att köra den här agendan att hur ska vi skapa mera tilläggsvärde tillsammans, och hur ska vi öka produktiviteten och få bort de här kostnaderna som är onödiga. Och det som är det intressanta att varför, jo, företagsledningen driver det här, men sen går det inte neråt om organisationen är stor. Så det Gui kanske vet vad problemet är. Men jag menar, det finns ju inte en företagsledare som inte vill öka produktiviteten eller täckningsbidraget eller att företaget går bättre. Men är det att man inte ser att man ska köra den här vägen? Man ska hellre köra de här normala kostnaderna. Att what's the problem liksom? För det här är ju så logiskt. Varför händer det inte mera? Det finns ju ett våldsamt ekonomiskt incitament här. Ja, jag kan vara så här mikrofon, Kalle. Kristina viftar och ska få ordet. Men jag tänkte, kanske vill du svara på det här. Varför händer ingenting? Ja, det är faktiskt den där liksom $1,000 frågan och det här. Och ett svar är det att man
man då fokuserar på det som är ens kärnuppgift. Och det är den här vår nuvarande sån här liksom management-tänkandets kärna. Att man koncentrerar sig på kärnan. Och, det här, och alla företagare de funderar liksom på vad är det vi ska liksom skala bort för att göra det som vi är bäst på. Och man ser inte det här med personalens välbefinnande som en del av ens kärnuppgift, vilket det egentligen formellt inte är heller. Men de här framgångsföretagen, de visar att det är bara så att företagen måste ta hand om sin personal på samma sätt som företagen alltid har vetat att de måste ta hand om sina maskiner, sina redskap. Det har alltid varit helt självklart. Men det mystiska är att när det kommer till personalen så det är liksom en bra lednings bästa liksom viktigaste egenskap att köra ner på personalkostnader. Och det är liksom det är någonting som vi måste komma bort från. Att här kom liksom fram det här ordet att vi måste liksom lära oss att tänka att hur kan vi göra mer? Men det är egentligen det viktiga att vi tänker att hur kan vi göra bättre? Att när vi tänker på de här skillnaderna i företagen där ena företaget är tre gånger större täckningsbidrag än det andra och de gör samma sak. Så det är helt enkelt så att i det där bättre företaget så där gör man saker fiffigare. Man gör inte mera, man gör fiffigare. Och hur kommer man till att företaget gör fiffigare? Jo, man har en personal som trivs, som är engagerad för sin uppgift och som vill att det ska gå bra för företaget. Och det är det här liksom en sån här tvåvägsprocess att det här att om ledningen vill så vill också personalen. Det är så det funkar. Men tack för de fina kommentarerna. Jag har ingenting att tillägga dess mer. Ska vi ännu ge en applåd åt Anna-Maj? Det här, ja, alltså jag springer med mikrofonen så att de som följer streamen också ska möjligt höra frågan. Jag kan intyga alltså att Sture, det är alltså inte så att han springer iväg för att han vill undvika kvistiga frågor och inte vill delta i diskussionen, utan han har helt giltig orsak att han måste helt enkelt rusa. Kristin. Jo, hej allihopa, jag heter Kristina Wikberg och jag jobbar på kommunförbundet, det vill säga just den här offentliga sektorn som Anna-Maja här lyfter fram. Jag tycker det är jätteviktigt att när man talar om ledarskap och personal att man inte bara talar om företagen. Därför för det är ju helt samma sak när det gäller kommuner och det gäller stat eller ämbetsverk eller vad som helst. Det är ju ingen skillnad egentligen. Och min fråga, jag skulle egentligen vilja säga, fråga dig nu som forskare i det här jätteviktiga temat är det att när du tog fram den här ungdomen och de som är under 35 och depressionerna och så här att vad kan man egentligen göra? Du nämnde också att det är en nordisk trend och det är en trend i hela världen att ungdomar nu håller på att på något sätt falla ut. Så det där, vad kan man göra åt det och varför är det på det sättet? Jo, jag har en syn på den här saken. Jag har studerat den många år och det här och mitt grundsvar är det att världen håller på att förändras på ett sådant sätt att de här ungas världsbild och sätt att fungera helt enkelt inte liksom sammanfaller med arbetsplatsernas världsbild och sätt att fungera. Och den här nätverket för ledarskapsutveckling så där har man lyft fram en princip och det är den här ikäjohtaminen. Man kan säga att översätta det till det här åldersledarskap, men att egentligen är det liksom fråga om en form av diversitetsledarskap där man utgår från den principen att det finns inte liksom ett bra sätt att leda, utan som här Anna-Maja också nämnde så vi människor är i olika skeden av livet så har vi olika typer av utmaningar. Och ledarskapet ska kunna ta dem i beaktande och anpassa sig till dem. Och sådana grejer som är viktiga för en människa som just har skaffat familj är helt andra än de som just håller på att gå i pension. Och, det här, och de här båda typerna av personal ska kunna ledas på liksom ett adekvat sätt. Och jag tror att vi inte ännu är hemskt bra på det på arbetsplatserna. Och det syns i det att hemskt många unga
inte ser arbetslivet som meningsfullt. Alltså det här med meningsfullt arbete, så det är en av våra stora utmaningar. Det visar enkät efter enkät att där har vi liksom en utmaning. Så att det här med att liksom beakta diversiteter, så det måste vi utveckla. Jag är Reidar Vasenius från Brim Center AB. Jag är själv företagare och min väldigt starka syn på den här problematiken är nog den att människor har ju ibland kanske vilja och intresse, men även i de fallen har de väldigt sällan färdigheter att faktiskt må bra på jobbet. Vi har tusentals människor bokstavligen alltså i Finland som sitter sönder sin egen rygg. Alltså om vi nu börjar med riktigt basic stuff, så betyder det bland annat också att människor söndrar sin egen bukspottkörtel. De kan inte använda sina egna lungor. Det är väldigt ironiskt alltid att sitta på de här seminarierna. För vi tycker om att sitta väldigt stilla och raka i ryggen. Precis som vi har fått höra av på första klassen av föräldrarna. Det har ingenting med frisk ryggnadrutin att göra om inte man är ballerina eller det där stammis. Utan det är mer som från en Al-Qaida tortyrmanual. Att ha människor att sitta långa tider, snällt, tyst och stilla, raka i ryggen. Det är på så basic nivå att när jag i mitt eget jobb som personal brainer hjälper människor att använda sin hjärna, så ser jag mycket konkret varje vecka otaliga företag hur människor inte har någon aning om grunden i hur man är koncentrerad på detta jobb nu. När Einar Tötterström sa något fullt åt mig i kafferummet, eller den här rapporten snart ska vara färdig, jag är inte bara grämmer mig över det förflutet utan rädd för framtiden, plus att jag inte är kapabel, jag har inte de teknikerna, metoderna, färdigheterna. Jag vet inte hur jag ska kunna vara koncentrerad i det här öppna landskapet när den minsta lilla störningen ibland gör mig nervös. Att fatta beslut, en annan mental färdighet som vi förstås har från födseln mer eller mindre. Nu kan vi fatta beslut, det vill säga göra val, avväga saker mer eller mindre. Men det finns konkreta tekniker och metoder att man blir skickligare på att fatta beslut. Och sen att motivera sig själv i längden. Hålla fast vid dem och faktiskt långsiktigt liksom, vad heter det, få saker att slutföra. Och som avslutning vill jag konstatera att det är viktigt att man i arbetslivet förstås inte bara är då jättekoncentrerad och beslutsam och målmedveten liksom så där på ett sånt sätt man håller, biter ihop tänderna. Utan man också kan släppa loss, det vill säga slappna av på kvällar, på veckoslut, synet på semestern. Att man inte grämer sig de två första veckorna av semestern, vad som hände det gångna året, försöka vara in the loop och ge feedback on. Och två sista veckorna av semestern håller man bara redan och läsa massa mejl färdigt för att det där det inte ska vara så stort inflöde i inboxen. Utan det är viktigt att man också mitt under arbetsdagen till exempel. Det är inte raketvetenskap. Och när vi hjälper människor till exempel att lära sig att slappna mitt på dagen eller på kvällen, på veckosluten och på arbetsplatsen, tänka faktiskt på arbete och på semestern, sen koncentrera sig på semester. Så då har man bokstavligen lärt sig att använda sin hjärna. Och det är inte raketvetenskap för människor. Det är lika, det låter konstigt, jag vet det, människor. Jag ser det på människors mina när jag talar om sådana saker 2016. Men när man inte ens kan använda sin rygg, och inte sin bukspottkörtel och inte sina lungor. Så det är något konstigt eller mystiskt med att människor inte har någon jävla aning hur man använder sin hjärna. Så det är utbildningen och mitt svar på det här. Vi ska göra en massa allt det här som ni har snackat om. Men så länge människor inte vet hur de ska leva och jobba må väl på arbetslivet. Så då, allt annat är liksom onödigt sen. Tack. Det här var kanske mer en kommentar än en fråga. Eller vill. Ja, precis. Jag är redan överraskad med den här kommentaren, för att jag skulle aldrig ha trott att han berättar om någonting som har med fysiken att göra. Jag tänkte att du skulle berätta någonting som har att göra mellan öronen, men att det hör ju dit förstås. Och det här. Och jag håller helt med om, och det är en av de här grejerna i mina förslag, det här förslaget vad vi alla bör göra. Så det här med de här digitala tjänsterna, så en del det här arbetsgivare har satt på sina anställdas datorer sån teknik som gör att det påminner att hej, att ta paus emellan och det stiger upp. Och det borde nästan vara lag på det, att det är på det viset. Att det här. För att, nu vet vi alla att när vi är riktigt ivriga så kan vi ju sitta i ett timtal till och med 10 timmar i sträck. Liksom, och det är inte bra. Det är inte bra för någon och någonting. Att det här. Så att, det ska finnas en viss sån här slack i ett bra arbete. Så att vi inte bara gör mycket utan att vi gör bra.
Bra, bra poäng. Någon annan? Eller tema fullständigt uttömt? Det som jag funderar, vad det här, mest har vi talat om den privata sektorn här nu. Du nämnde det offentliga, eller vad det Anna-Maja kanske, ni båda, och om jag tolkar det rätt så finns det samma att hämta där, samma så att säga kostnads, liksom, inbesparing. Vill du utveckla det här lite? Kommentera det, och det var en bra point som du tog fram. Det är så att den här samma mekanismen som jag visar mellan det här personalproduktivitetsegenskaperna och det här resultatet, så det är exakt samma mekanism på den offentliga sektorn. Det är bara det att vårt sätt att vår ekonomiska bokföring på den offentliga sidan är ju sån att slutresultatet i princip alltid ska vara noll. Så det blir inget täckningsbidrag. Därför så helt matematiskt så gäller det inte. Men det viktiga är ju att när personalen är engagerad, har arbetsförmåga, har kunnande, så då utvecklar de sitt arbete. Så att det där arbetet hela tiden blir mer produktivt. Det är ju så att vi alla är liksom experter på vårt eget arbete. Men alltid är vi inte engagerade av att för vår chef föreslå hur vi skulle göra det här bättre. Utan vi bara fortsätter att göra om vi inte är engagerade. Att det här. Till exempel Nokian Renkaat i tiden då när jag samarbetade med dem på 90-talet. Så de var jättebra på att få personalen och föreslå nya liksom, utveckling av sitt arbete. Om inte man gör det systematiskt inom företaget så blir de där goda idéerna av någon anledning bara liksom dit. Folk bara vet dem och kommer aldrig fram med dem. Så att faktiskt den offentliga sektorn, det är samma mekanismer som finns, men det är svårare att räkna dem. Ja, så just så är det. Och jag tänker på en sån sak också, att nu ska man ju grunda 18 nya enorma arbetsgivare, det vill säga landskap i det här landet. Och man ska föra över 220 000 personer, arbetstagare, till de här nya arbetsgivarna. Det vill säga hela social- och hälsovårdspersonalen av idag, plus brand- och räddningsväsende och plus statens lokalförvaltning. Så det är ju fråga om enorma strukturer. Och här säger man att man ska spara 3 miljarder euro. Och det där, nu har ju Gaio Ahonen här ett verkligt bra sätt att spara de där 3 miljarderna. Det är ju ganska enkelt egentligen efter det här nu sen, om man lyckas bara. Ännu någon? Någon som vill ha sista ordet? Om inte så det här, vi har ändå riktat ett stort tack till dig för den här rapporten. Och tack också förstås till Anna-Maja och Sture som nu då kilar iväg. Tack för era kommentarer. Jag tror det var Reida som sa att det är viktigt att slappna av också. Så om inte någon har något tilläggskommentarer så föreslår jag att vi slappnar av med lite kaffe som serveras här strax utanför. Det går säkert att försöka rycka er båda ärmarna åtminstone en liten stund om man har några frågor och kommentarer. Tack så mycket. Tack.